Då har jag min räknare, så då tar jag och trycker F för grafläget och sätter in min funktion. 10x minus x i kvadrat på det där sättet. Och sen går jag på Shift och v window och ser minus 10, 10. Ja, det är väl ganska okej. Okay, men jag ser ju då att det här skärningspunkten är ju vid 10 så jag kan ju ta från minus 10 till 15 där. Sådär! Och så trycker jag DRAW och då ser jag det att jag har skärning när den verkar vara kring noll och en bit längre bort här. Så vi får se vilka värden jag har. Det får jag genom att trycka SHIFT och g solve och så väljer jag ROT. Då får jag första skärningen x lika med noll där och andra skärningen x lika med 10 där. Sådär, så det är ju positivt. Sedan så skulle jag ju då ta reda på skärningen med y-axeln, alltså när x är lika med 0. Så x är lika med 0, det har jag ju där. Så vi tittar och ser vad det är för skärningspunkt. Jag väljer f4 där och då får jag okay, x är lika med 0, y är lika med 0, så kurvan skär y-axeln när y är lika med 0.